Idag är medvetandet och hur det fungerar fortfarande okänt. Och för att förstå någonting som är okänt behöver vi utgå från något vi redan har kunskap om. Detta är en grundläggande princip för all vetenskap. Så hur försöker vetenskapen gå tillväga för att förklara medvetandet? Jo, de utgår från materia, något vetenskapen kan studera för att förklara psykologiska fenomen. Men är materia något vi verkligen har kunskap om och begriper? Det stämmer att materia är synligt och därför möjligt att studera. Så utgångspunkten är inte nödvändigtvis fel. Men frågan är om vi verkligen vet vad materia är. Materia är ingen substans. Materia är ett till synes obegripligt fenomen. Genom att studera materia har fysiker etablerat att vad vi kallar materia i själva verket är ljus som roterar i en enorm hastighet, vad som kallas kvanta. Och dessa ljuspartiklar, som till exempel elektroner, har en livslängd väldigt mycket kortare än en sekund innan den ersätts av en ny. Hur det här går till, vad som gör att elektroner upprätthåller sitt snurrande, vad som orsakar gravitation och så vidare, är något vetenskapsmän fortfarande inte begriper. Därmed kan materia ännu inte ge ett begripligt svar när det kommer till medvetandet, eftersom vi inte kan förklara något okänt, såsom medvetandet, med något annat som också är okänt, såsom materia eller kvanta. Så hur förklarar jag livets fenomen och psykologiska fenomen i tidlös utbildning? Jag utgår naturligtvis från samma grundprincip, nämligen att försöka något som går att veta. Men eftersom vi ännu inte vet vad materia är, använder jag inte materia som grund. Om något använder jag kvanta och cirkulära rörelsemönster som grund, vilket kan observeras i materia. Men jag är även medveten om att begreppet kvanta fortfarande bara är en definition på något okänt. Så förutom kvanta och hastighet i partiklar, vad mer vet vi? Vi vet att en värld som vi lever i existerar och att vårt medvetande i oss själva existerar. Båda är fakta, båda är verklighet, även om de inte går att bevisa eller motbevisa. Så med denna startpunkt använder jag mig av filosofiska principer för att nå slutsatser kring dessa okända men observerbara fenomen. De viktigaste filosofiska principerna har jag sammanfattat i formen AÖXÖ, anslutenhet, kontrast, kretslopp och analogi. Den första principen säger oss att vad än medvetandet och materia är, måste de vara anslutna. Det måste finnas en analogi mellan våra sinnen och fenomenet materia, även om de utgör en kontrast. Många vetenskapsmän och filosofer begriper förstås detta, och det är i själva verket ett klassiskt exempel. Det användes ofta som argument mot religioner som pratade om en odödlig själ separat från kroppen. Om kroppen och själen inte är intimt anslutna skulle själen inte ha ett ankare i kroppen och förbli där under hela livet. Vi har i alla tider även sett bevis på att kroppen påverkas av det psykologiska tillståndet i form av hälsa, att psyket påverkas av kroppslig smärta eller skada och så vidare. Från denna slutsats härrör även det moderna filosofiska argumentet att sinnet inte kan existera utan kroppen. Och eftersom de håller sig till principen om anslutenhet är det ett rätt bra argument. Men problemet är att de inte tillämpar den här principen till allt. Bara för att sinne och materia är anslutna betyder inte att det ena måste vara orsaken till det andra. Vi vet också att många saker kan vara relativt separata trots att de är anslutna. Så om kroppen kan existera utan medvetandet i form av ett lik, varför skulle då inte sinnet kunna vara en slags separat energikropp på ett högre hastighetsplan? Någonting ansluter den vid födseln och sedan separerar de igen vid vad vi kallar livets slut. Vi är bara överens om att sinne och materia är två olika grader eller stadier av samma sak. Men vi har fler principer vi behöver tillämpa för att nå rätt slutsatser. Kroppen är inte heller ett ting. Kroppen är en process eller energiutbyte som allt annat. Kroppen består av celler, organismer och diverse ämnen som samtliga byts ut med regelbundna intervaller under en människas liv utan att sinnet byts ut med det. Samtidigt står det klart att sinnet ändras och byts ut baserat på nya upplevelser och erfarenheter, men att detta inte påverkar det organiska utbytet i kroppen. Atomerna i levande varelsers kroppar ersätts flera gånger inom en sekund. Inom beloppet av ett enda andetag har även molekylerna i kroppen ersatts av nya och vi besitter då en helt ny molekylär kropp.
Efter varje natt besitter levande varelser även en helt ny cellulär kropp. Ändå har vi när vi vaknar i den nya kroppen samma form, minnen, karaktär, konstitution och hälsa som den gamla. På detta sätt dör kroppen kontinuerligt och blir kontinuerligt på nytt född. Ändå förblir individualiteten densamma eftersom de delar som dör återskapas som de var förut. Bara en väldigt liten förändring sker som gör att vi kan se att kroppen efter tiotusentals återupprepningar producerar skillnader mellan ungdom och ålderdom. Medvetandet är bara en ej observerbar fortsättning på denna kontinuitet som också kan delas in i grader, precis som kroppen kan delas in i celler, molekyler och atomer. Kontrast och kretslopp behövs för att förklara rörelsefenomenen vi kan observera i kvanta och himlakroppar. Och med hjälp av överensstämmelseprincipen, analogi, måste denna naturlag även gälla fenomenet medvetande. Om medvetandet verkligen är materia, måste även medvetandet vara kvanta i en väldigt hög hastighet. Och eftersom medvetandet är osynligt för vetenskapliga instrument, bör hastigheten eller kraften bakom medvetandet vara ännu högre än materias hastighet. Om sinnet är av en högre hastighet än även atomer, den mest robusta kontinuerliga ersättningen i människans kropp som inte är orsaken till ålderdom, då måste sinnets kropp eller form vara mer robust och varaktig än någonting i människans synliga kropp. Samtidigt uppkommer en rörelse mellan själva medvetandet och materia, eftersom även dessa utgör en kontrast. Medvetande och materia både attraherar och stöter bort varandra i ett ständigt kretslopp. Det är anledningen till att universum måste vara polariserad i sinne och materia, annars skulle rörelse och därmed liv upphöra och aldrig ha uppkommit till att börja med. Genom att använda oss av analogi igen, överensstämmelseprincipen, kan vi även spekulera att mörk energi är analog med sinne och synlig kvanta är analog med kroppar, medan mellanstadiet, själva kretsloppsrörelsen, är analog med liv, biologiska livskraften. Sinne och materia är på många sätt passiva fenomen, medan liv är uttrycksfull, precis som rörelse. Sinnet observerar liv, både inre och yttre, medan kroppen är det som mobiliseras av liv. Vi kan därmed dra slutsatsen genom enhetlighetsprincipen, att sinnet är liv som är passivt och observerande i ena änden, medan materia är liv som är passivt och låter sig röras i andra änden, och liv är som starkast och aktivast i mitten. Sinne och materia är analogiska i sin passivitet, men motsatta i sin polarisering, som plus och minus i elektromagnetism. Det observerande sinnet attraheras av sin motpol materia och effekten är en rörelse, livskraft. Mörk kvanta attraheras av observerbar kvanta och effekten är en rörelse, universums form och kretslopp. Från det här perspektivet kan vi säga att både sinne och materia är kvanta och vi skulle inte ha fel. Vi skulle kunna säga att både sinne och materia är materia i olika hastighet, eller att både sinne och materia är sinne i olika hastighet, och vi skulle inte heller ha fel. Det viktiga är inte definitioner. Det viktiga är filosofiska principer och erfarenheter. AÖXÖ, återupprepning och vår upplevelse av att vara medvetna varelser förser oss med svaren vi behöver. Allt annat är inbildningar och förledande definitioner. Så länge existensprocess är evigt bör även materia och medvetande vara evigt.